Då drar vi igång igen. Det är dags för en favoritrepris. En person man bara inte kan få nog av. Och förra året så rev han ner stora applådoskor. Han är ansvarig för data och AI på Microsoft. Välkommen Jonas Dahlberg. Tack så mycket. Jag har ingen minne av att folk applåderar sist, men jag för mig att många skrattade åt eländet. Men ja, vi får väl se hur det går. Hörrni, ni, jag tänkte jag inte skulle prata så gräsligt mycket AI som man kanske kan förvänta sig. Däremot tänkte jag prata en hel del Copilot, så jag var jätteglad när någon frågade om det. Jag vet inte vem det var. Vem var det som gjorde det? Bra där! Det är skönt när man planterar så här bra grejer i publiken innan. Så är det med det. Så att jag tänker så här lite. Det är ju ingen som har missat OpenAI, antar jag. Eller? För det är faktiskt så att om man har missat det här, då har man förmodligen bott under en sten. Min pappa har testat ChatGPT. Han tyckte det sög för övrigt. Men jag hävdar att det är förmodligen för att du inte riktigt förstod hur det fungerade och vad du kunde göra med den. Ja, i vilket fall som alltså hade han ställt en fråga och han hade inte begripet vad han fick för svar. Så att han gav upp med det där. Men annars är det ju, det har varit en otrolig hype runt detta. Och det håller i sig. Personligen då, så jag heter Jonas som sagt, kör vårt data AI-säljteam på Microsoft. Jag har inte gjort nästan någonting annat det senaste halvåret annat än att vara ute och prata om OpenAI. Vad är det? Vad kan man göra med det? Vilken impact kommer det ha i er verksamhet? Och så vidare och så vidare. Så att jag tänkte jag skulle dela med mig lite av vad jag ser där ute. Och lite så här, jag hoppas att ni lär er något och kanske också får en liten tankeställare vart alltihop det här är på väg. Så vi får se, är ni med? Ja, bra. Kanon. Det är positivt. En sak då som är väldigt kul med AI är att man kan ju generera så här låtsaskompisar. Minns ni Alfons Åbergs Molgan? Du vet, så här, du vet, som inte fanns på riktigt. Det här är min kompis. Jag brukar kalla honom Håkan. Han existerar inte heller. Det är Dalé som är skapad. Sen är det jobbiga med det här är då att själva prompten var ju så här medelålders man utan hopp. Och så inser jag att den är ganska lik mig faktiskt. Och det är ju lite deppigt. Men om man bortser från det så kan man säga så här att de ledningsgrupper idag funderar mycket på, förutom makro, sustainability och lite andra sådana frågor, det är just AI. Hur gör jag min organisation redo för det här? Hur får jag ut maximalt värde ur det? Och så vidare. Så där. Och en av aktörerna då på marknaden som är ute och pratar mycket om det här är det här fantastiska konsultbolaget McKinsey som ni säkert känner till. Jag är ju känd för att sno det jag tycker är bra av vem som helst, när som helst, så länge jag citerar källan. Så källan finns här. Ni kan trycka där och ta ner den här rapporten. Det är en väldigt bra rapport tycker jag. Därför att den fångar väldigt väl var någonstans inom olika verksamheter, olika industrier hittar man faktiskt värdet av generativ AI. Det som är intressant med den här är den här till exempel. Ni vet den här traditionella AI, den vi har haft ganska länge. Maskininlärning, deep learning, de här kognitiva tjänsterna som Microsoft har till exempel för att känna igen bilder, översätta text, förstå text och så vidare. De tjänsterna förväntas ju bidra med ungefär upp till 4,4 triljoner dollar i värde de närmaste åren. När Gen AI kom så uppdaterades den här totalsiffran till det dubbla. Vilket betyder att man förväntar sig en global impact av AI som är dubbelt så stor de närmaste åren än vad man trodde innan de här LLM-erna kom. Så att, har ni missat detta så föreslår jag att ni läser in det, för jag tror att det här kommer att påverka oss allihopa rätt mycket framöver. En av de bra grejerna i den här rapporten är det här som visar vilka delar av en verksamhet förväntar man sig mest impact i. Och då är, jag vet inte hur många av er använder, jag vet inte hur många av er som är utvecklare överhuvudtaget, men har ni använt GitHub Copilot? Vi har några stycken. Vad tycker ni om den? Ja, men alltså, eller hur?
plötsligt blev det ju kul. Och inte behöver man skriva testfallen heller. Otroligt bekvämt. Jag tror att den här GitHub Copilot har ju funnits ganska länge. Alltså det har funnits ett helt år. Och det finns otroligt mycket effektivitet i utvecklingssidan som man kan få ut av den. Samtidigt har våra kunder väldigt mycket, de har väldigt mycket mjukvara i sina produkter. Så det näst största impactområdet för generativt AI är just produktutveckling. Men även det mjukvarumässigt då. Efter det så kommer Customer Operations, vilket ju är typiskt om du har en helpdesk till exempel. Då människor som svarar i telefon på produktfrågor, experter, support, allt möjligt sånt där. Där du kan få en otrolig effekt också. Jag ska säga att ungefär en tredjedel av de cases som mitt team jobbar med inom det här området handlar om Customer Operations av olika slag. Därför det är otroligt textintensivt, det är stora mängder och det är ganska kostsamt som det är idag. Det är svårt att hitta svar, man har problem med mer rörlighet än personalen, det är svårt att skilla dem och när de väl skillar så går de någon annanstans. Det finns en massa saker där de här large language models faktiskt bidrar väldigt positivt. Sen är det ju den dåliga nyheten då för en del av oss här undertecknad till exempel är ju att både sales och marknad kommer att ha stor impact av detta också. Sen har man, ja, och sen finns det liksom lite andra områden så där vad gör. I den här rapporten finns också en matris över industri och funktion. Vilket är väldigt praktiskt för att se, för att om man pratar med en viss kund av en viss typ så kan man se. Och är man en kund så kan man titta i den här för att se vart borde vi börja titta på detta. Inom vilket område i vår verksamhet helt enkelt. Men, det har ju kommit något spännande då i det här området och det är ju det som vi kallar för Copilots. Det är ju ingen slump, tänker jag, att vi väljer att kalla det för Copilot. Och inte pilot. Det finns ett antal svagheter i de här språkmodellerna som gör att ja, under överskådlig framtid så behövs vi. Vi behöver titta på resultatet. Vi behöver läsa igenom, se vad det är innan vi skickar det till kunder till exempel. Man har ju problem med bias och man har problem med att de... den är ju rolig den här teknologin för den hallucinerar ju också. Det är den första teknologin jag jobbar med i alla fall som hittar på sina egna svar och teorier. Lite som en fyraåring faktiskt. Men jag tänker så här att jag tänker vi skulle titta på några av de här. Hur många av er har sett en ordentlig film om Microsoft Copilot i Office? Det är rätt intressant alltså. Bra! Då kommer ni få se på något spännande. Är ni med? Det här är alltid likadant när det gäller filmer alltså. Kan du se om du får ut ljud också? Ja, i princip GPT och så integrerar vi det i alla produkter vi överhuvudtaget har. Vilket innebär att man kommer att med naturligt språk kunna prompta Excel. Kan du formatera den här så det inte ser ut som en 7-åring har gjort det?
Eller ännu bättre, formatera den här för seniora chefer, det vill säga i princip bara bilder och väldigt stor text. Jag tror vi kommer att ha en otrolig nytta av det här, om jag säger så. Ett annat spännande exempel på detta, är det någon som har provat Teams Premium? Anneli och Per, ni borde räcka upp handen nu. Ja, tack. Ja, jag har ju två kollegor här också, så att det är bra om de är vakna. Teams Premium har vi haft ute ett tag på test. Nu finns den ute att köpa till alla. Det den gör är i princip att den använder den här transcription, vad heter det? Ja, text. Den plockar ut texten ur samtalet helt enkelt. Och sen kör den GPT på det. Så den sammanfattar vad handlade mötet om, vem sa vad och när, vilka action togs. Vilka så här. Och den dåliga nyheten med det här, det är ju att det är hopplöst. Det går inte att sova igenom möten längre. Därför att det är helt uppenbart att jag var inte med. Jag bidrog ingenting, jag sa ingenting och jag gjorde ingenting. Och jag var där i 3 timmar uppenbarligen. Fantastisk funktion. Jag bara uppmuntrar er att prova den. Spara otroligt mycket tid. Och jag tror så här, när bolag börjar använda det här på bredd så tror jag det kommer att förändra möteskulturen helt och hållet. Min förhoppning det är att vi slipper en hel del av de här mötena som faktiskt inte ger något. För det blir plötsligt väldigt pinsamt att köra ett möte där det inte kommer ut några actions och ingen sa något och hej och hå. Men som sagt, jag har hoppats på bra saker förr och blivit besviken, så vi får väl se. En annan väldigt spännande grej då som kommer lite, alltså Office Copilot det testas nu hos 10 kunder i Sverige. Det kommer väldigt snart släppas så att det blir allmänt tillgängligt. Vi släppte ju Windows Copilot i förrgår. Var det va? Som är, du vet, för Windows. Dina dokument på hemdatorn, så. Något som kommer lite senare då, det är Copilot i Power BI. Och hur många här gillar Power BI? Ja, det är som vanligt. För grejen är så här, jag har en teori. Och den teorin är så här, Microsoft har många kunder. Men vi har bara i princip bara en enda produkt som har fans. Och det är Power BI. Så jag provade det där, det var ju lite det typiskt mig också, för då knölade jag mig in på ett event vi hade om Power BI. Och så provade jag det där och alla bara, så här, det var inte så konstigt för dem, det var ju en fanclub-möte. Så är det med det. Copilot kommer i Power BI också. Den här videon är lite längre, men den är värd att titta på. Jag hoppas den ska vara relevant, så jag tänker att vi kör den direkt och så får ni bilda en egen uppfattning om vad ni tänker om detta. Let's take a look at how Copilot in Power BI is empowering everyone to quickly find and share insights. For example, Sam, an HR analyst who is constantly handling requests from my management to do analysis and provide answers. It can take hours and even days to respond with new reports. Now, with Copilot in Power BI, I can simply describe the report I want to build and get insights in seconds. Maybe we need to break down some of our employee data to understand demographics and hiring trends. I just describe what I need, and Copilot will automatically analyze my data and create a new report based on my needs. Immediately, I have a beautiful Power BI report that is fully interactive, and I can start slicing and dicing my data to explore deeper. Copilot added the charts and slicers I asked for, but also conveniently gives me options to adjust the output to get just what I'm looking for. For example, let's switch to ask for metrics and trends in a slightly different layout. Automatically, Copilot updates the report. Let's go ahead and keep this report page. But it goes much further. I can also ask analysis questions, such as why is our attrition rate going up? Copilot responds by adding a new page to my report and uses Power BI's built-in advanced analysis capabilities for finding key influencers for variables in my data. In addition to giving me a summary of insight about different employee types having different attrition rates, I can easily explore Power BI's key influencer visual to see what's driving the biggest impact to our attrition rate. I can even automatically see the most significant segments in my data just by clicking. Now let's go back to the first page and finish up our new report. I'm going to ask Copilot to make it look like our existing exec dashboard, and instantly it's applied the same formatting and style and adjusted the layout to match. Best of all, I can still interact directly with the Power BI report that the Copilot has created for me. So for example, if I wanted to manually change this bar chart to a tree map on my own, it's easy to do so with just a few clicks. Let's add employee functional area, and now I can filter by that new field. Finally, to make the report even easier for my team to understand, I'm going to ask Copilot to add a rich text description
of my data right inside the report. This narrative summary is fully dynamic, and not only does Copilot highlight interesting insights from my data, but it provides citations from where in the report the data was taken. This summary will update every time the data is refreshed or people filter the report with new insights based on the data. And just like that, in seconds, I've created a report that would have taken hours or days to do manually. Copilot, built on top of Azure OpenAI, is truly revolutionizing how we empower everyone to find and share insights. Tror man kan säga. Det där kommer att dröja ett tag innan det blir tillgängligt. Jag har faktiskt inte ens sett något datum på det. Men det faktum att det finns en demo som fungerar, det är ett bra tecken. Även om det var en film. Så, ja. Så där. En annan grej som är väldigt ny som finns, det är den särklassigt vanligaste frågan jag får när man berättar om det här. Det är ju om man vill använda ChatGPT-funktionalitet men inte vill riskera att vår data hamnar någon helt annanstans. Eller att de här modellerna lär sig av vad jag frågar och så vidare. Vad kan man göra då? Och då finns Bing Chat Enterprise. Släpptes för 6 veckor sedan tror jag. Så ni som har M365, E3, E5-paketen har tillgång till det här direkt. Det är bara att slå på. Och det blir då det är samma data boundary som ni har i Office. Det vill säga vi tittar inte på datan. Vi använder den inte för att träna. Och så vidare. En riktigt kraftfull funktion som jag föreslår att titta på. Men då, grejen är så här då. Om man då tittar på de här demorna och så tänker man så där och så kommer det här och så. Vad är det här betyder? Jo, jag tror att det är så här att förväntan på kundsidan och även liksom vi som jobbar i den här branschen kommer att förändras radikalt. De här ledningsgrupperna som jag träffar och visar här för, de inser ju ganska snart att man kommer att behöva en co-pilot för sälj, man kommer att behöva en för utvecklarna, man behöver en för customer. Alla kommer att vilja ha en co-pilot därför att man blir ju så mycket effektivare. Det finns faktiskt en hel del data nu också, om man kollar lite på LinkedIn till exempel, så har BCG släppt en rapport, det finns en studie från MIT där man har tittat på effekterna av detta. Och det är värt att ta del av och det är extremt, det är signifikanta skillnader. Vi pratar produktivitetsökningar på kanske 20-30% och kvaliteten går upp med 10-40% beroende på uppgift. Så det kommer att ha en väldigt stor impact hur än man vänder och vrider det. Och när det här då ändras så tror jag att det vi kommer att se inom kort, det är ju i princip det här. Det är att det vi har pratat om länge nu, dataplattform, kommer att betyda något annat om ett år. Och jag tror att, för nu är vi väldigt mycket här. Vi är väldigt mycket strukturerad data, tabeller, modernisera data warehouse. Medans GPT, och det här är också en grej som man ofta får höra. Man pratar med en ledningsgrupp och berättar om det här, ni behöver göra det här, bababa. Och så säger de, ja men vi har en dataplattform som är uppdaterad och så att det är inga problem, säger IT-chefen. Det är bara det att den datan som du behöver för att föda de här co-pilots är av en helt annan sort. Det är dina manualer, det är din produktdokumentation, det är dina HR-policies, lönepolicies, det är allt möjligt annat. Och det här blir ju då så här att är man då kund till oss eller överhuvudtaget så där, och försöker bygga den här med hjälp av de komponenterna som finns. Så ser ju, det här är senaste marknadsbilden från de här, vad är det de heter nu då? First Mark, ja det finns ju många varianter av det här. Men det här är data AI-området, tjänster och produkter. Men liksom att navigera det här är ju inte, liksom, det är ju inte helt trivialt om man säger så. Det vi har gjort då, och som ni säkert har talat om, det är ju att försöka få ihop de här olika förmågorna i en enda produkt som vi kallar för Microsoft Fabric. Som är en software as a service liknande Power BI, alltså det bygger ju på Power BI i botten. Men sen finns också OneLake som ju är en compute-oberoende lagringsplats. Vilket betyder att det finns ingen lock-in-effekt. Lägger ni den i OneLake så kan ni använda Snowflake, ni kan ha Databricks, ni kan använda vilken compute ni vill. Men att lägga det i OneLake gör att det kommer att hänga ihop
i det vi bygger också med Microsofts graf och så vidare. Så att den där har vi ju ett antal kunder som kör nu, och det kommer ju löpande funktionalitet inom den här som släpps över tid då. Det borde bli rätt spännande, tänker jag. Men vad gör man åt den här ostrukturerade sidan då? Jag funderar på det här ett tag, ända tills jag insåg att ett av projekten som vi kör hos en kund dök upp som en produkt som heter Microsoft Syntex, som är i princip en, ja, jag vet inte vad man ska säga det. Det är en dataplattform för ostrukturerad data där till exempel ert legala team kan ladda upp sina dokument och sen får du en Copilot baserat på det. Baserat på att ta de här 40 offerterna vi skrivit och skriva en ny för en bro som har den här längden istället. Den är så färsk så att jag knappt hittade något material om den. Värt att titta på dock om ni jobbar med strukturerad data idag, dataplattformar, och tänker att om ni tycker jag har rätt så är det värt att kolla på den här, tänker jag. Med det tänkte jag avsluta. Framtiden är här. Jag tänker att börja använda den. Tack. Tack så mycket, Jonas. Har vi några frågor? Jag har ju en här. Jag undrar, ja, här, liksom, Copilot för sales. Ja. Det känns lite taskigt att om jag nu som kund inte får en Copilot som kan liksom, för säljaren får så mycket lättare att prata med kunden. Ja, ja, men kunden det, liksom kunna... det kallas Outlook. Där kommer en Copilot against vad sales. Vad skönt. Ja. Så det, liksom, då kan min Copilot prata med din Copilot. En otroligt bra fråga. Jag fick faktiskt, det var en CFO som sa till mig så här. Ja, på sånt här ledningsmöte då. Men det här är ju fantastiskt. Då kan jag be den bara ta de här senaste siffrorna, skriva den här kvartalsrapporten, skicka den till dig i vdn. Och sen kan jag spela golf. Och då skrattar ju alla andra och så säger vdn. Jo, men grejen är så här att jag kommer inte läsa skiten heller. Det kommer min AI göra, så jag är med dig på golfbanan. Och plötsligt, men jag tror att det här, alltså, det kommer ju bli lite rundgång. Det är ofrånkomligt. Om det blir gratis att skapa innehåll, vilket i princip snart är, så kommer man använda AI för att sammanfatta det. Och då undrar man, vad bidrog det egentligen med? Otroligt. Filosofisk fråga, Gustav. Hur ska man förhålla sig till det här av liksom första rådet till alla här som sitter? Om det liksom inte, svaret får inte vara migrerat till Microsoft-teknik. Nej, men alltså, det finns ju hur mycket alternativ som helst förutom att migrera till Microsoft-teknik. Så jag skulle uppmuntra alla att börja använda det. Alltså att börja testa. Om ni vill använda ChatGPT eller Bing Enterprise eller vad det är. Men lär er att prompta de här. Hur gör man? Det har ju visat sig en spännande grej. Får jag ta upp det? Ja. Vi har ju, jag berättade att vi har 10 kunder som provkör det här nu. Och jag är ju en sån här nyfiken i en strut. Lite som Nicky nyfiken. Så jag försöker ta del av vad visar de här? De här första kunderna som har testat nästan nu. Vad kommer ut av det här? Och då visade det sig en väldigt rolig grej och som var goda nyheter för oss medelålders mellanchefer utan hopp. Och det är att vi är otroligt duktiga på att använda Copilots. Vilket man inte alls hade trott. När man gick in i de här piloterna så tänker man att jo, men det är yngre människor som är vana vid teknik. Det är de som kommer att bli grymma på det här. Det visar att det var precis tvärtom. Och det beror på, när man studerar där lite vidare, att vi är duktiga på att ta en uppgift, bryta ner den i mindre delar. Vi är duktiga på att sätta förväntningar. Och vi är duktiga på att vara tydliga med vad vi faktiskt vill ha. Så att jag tänker så här, prova det. Det är en bra grej. Hade vi någon fråga där bak? Vi har lite frågor här. Mm. Jag funderar lite på ansvarsbörda. Om man nu får en Copilot eller en assistent eller de här sammanfattningarna i Teams som lät väldigt intressant. Jag tänker om det någonstans där på vägen blir liksom fel. Någon form av hallucination eller vad man nu ska kalla det. Mm.
en sammanfattning blir fel av någon anledning och sen så baserar man beslut på det eller man gör en rapport utifrån då Power BI Copilot som av någon anledning blir också fel. Har du någon tanke kring ansvaret? Är det liksom utvecklaren eller är det co-piloten eller hur tänker ni på Microsoft kring det? Jag ska säga att det enkla svaret på den frågan, det har du i benämningen Copilot. Det är piloten som styr planet. Och jag tror att det är en otroligt viktig princip. Jag var på en konferens med en av OpenAI-grundarna som fick frågan precis det där. Hur ska man förhålla sig till en teknologi som har rätt 70% av tiden men faktiskt helt fel 30%? Och hans svar på frågan var, ja, men så länge den har så mycket fel finns ju alla anledningar att ifrågasätta den. Om ett år, ett och ett halvt år, kanske två, tre år så kommer den här ha rätt 99,9% av gångerna och ingen av oss kommer ha någon anledning att ifrågasätta. Och då kan man fundera på vad som händer. Men någonstans så kommer ansvaret ligga hos oss. Det måste vara så. Annars blir det riktigt virrigt. Nej, det är vi som är... Bra, det är tur man har hjälp liksom. Nej, men det är riktigt. Nej, men vi som använder teknologin naturligtvis. Ja, men det beror på. Ja, men om hon är med där så kan man ju båda kan ju skylla då på AI och säga det var AI gjorde fel. Ja, men min AI läste ju fel också. Vi slår ut på hål 7. Ja, lite så tänker jag. Jag tror det blir kanon. Ser du någonting med att man kommer bli utbildad på hur man använder de här olika, ja, typ till exempel Copilot? För jag menar, är det två olika personer som använder Copilot för typ samma syfte och ska tävla? Vem kommer vinna eller kommer det vara någon utbildning på hur man använder dem och så vidare? Vi kör som en del av, faktiskt den stora delen av det här early adopter-programmet som vi kör på Copilot inom Office är faktiskt precis det. Alltså att instruera användare, hur gör man? Hur promptar man på ett bra sätt och sådär? Å andra sidan tror jag så här, någon gång tidigt i mars där, då figurerade ju mycket på LinkedIn till exempel, massa sådana här promptguider. De 100 bästa sätten att prompta GPT för sales och 100 bästa för marketing. Och det där börjar mer och mer försvinna därför att den här teknologin blir så pass mycket bättre på att förstå vad du faktiskt vill ha. Att jag tror att det kommer att kräva väldigt lite övning. Jag tror att om när det här är ute på bredd, då kommer man bara skriva, jag vill ha en presentation. Och så får du en fråga, baserat på vad då? Ja, på mejlet. Vilket mejl? Jo, det här. Alltså, jag tror att man kommer att bli guidad. Så att det här att, ja, jag tror inte man kommer att behöva utbilda folk på promptning, helt enkelt. Jag hade en fråga angående Fabric och hur du ser på hur den ska jobba ihop med Azure Data Factory. Jag är en BI-människa så jag är inte så mycket downstream där på data engineering-sidan. Men det finns mycket i Fabric som handlar om data engineering och liksom tjänster som ersätter det som görs i Azure Data Factory, om jag har förstått rätt. Ja, fast Azure Data Factory kommer ju finnas kvar. Och på samma sätt som Synapse kapslade in Data Factory kommer Fabric kapsla in det. Så att grundfunktionen är densamma. Ser du i framtiden att Fabric-tjänsterna utvecklas mer för att ge mer kontroll till data engineers? För att, ja, som jag har förstått det i alla fall, så det finns en del saker som saknas i Fabric som man kan göra på andra sidan i ADF. Absolut. I ADF. Ja, alltså jag tror så här att det Fabric görs ju för att göra det enklare för affärsfolk att använda mycket av funktionaliteten direkt. Vilket förhoppningsvis friställer tid för data engineers att faktiskt göra komplicerade saker. Jag menar idag har vi ju, det är många som har team där 8 pers sitter och gör rapporter och 8 jobbar med datan. Det tror jag kommer att bli kanske 2 som jobbar med rapporten och 16 som jobbar med datan. Och ska du dessutom då utvidga hela dataspektrat till att inkludera all ostrukturerad information så kommer det bara bli... Ja, det sker en polarisering. Det blir mindre folk som gör det där fast det blir ännu mer som gör det där. Tror jag. Vi får väl se. Yes. Jag tänkte på att du nämnde det här att Fabric utvecklades för att vara någon form av... Ja, för den här nya tiden med generativ AI och sådär.
Var det alltså en stor anledning till varför Fabrics utvecklades, eller började Fabric utvecklas innan dess och sen så försöker man förstås integrera det med de här nya utvecklingarna? Vill du ha det ärliga svaret eller det som står på mina slides? Ärliga. Ja, nej, men Fabric, Fabric kom ju till baserat på Power BI:s popularitet och en del utmaningar som fanns i Synapse, och man inser att det här behöver man göra om, och så börjar man göra om det. Och när man väl höll på så inser man ju plötsligt att det här kommer jag ha väldigt stor nytta av även sen. Så att vi såg ju någonstans längs vägen hur det här började ta en liten annan väg mot lite andra typer av öppenhet och sådär. Så att, ja, vad som är sant och inte, det är alltid svårt att svara på, men jag tror att det är närmast sanningen i alla fall, om jag säger så. Om jag hoppar tillbaka en fråga. När du hade dina 8 plus 8 som blev två som höll på med rapporterna och resten höll på med datan. Ja, ja. 2 plus 14 då blev det väl. Om man tänker sig ytterligare lite i framtiden. Så när vi tittar på den spaningen som var allra först idag. AI för data engineering. Så är ju alla de AI-genererade. Antagligen. Och till slut även vi medelålders utan hopp. Det är skönt att du säger vi, tycker jag. Så ja, ja, behöver jag inte känna mig så ensam. Nej, du är, här framme. Du är inte ensam. Det är bra. Det är bra. Ja. Nej, men där blir det till slut även promptningen med AI. Mm. Kommer vi komma dit hän? Och med tanke på hastigheten här så är det ju inte, det är inte din och min pensionsålder, utan det är mycket tidigare. Nej. Än så. Så det här är ju en total transformation av beslutsprocesser i bolag, i samhället i stort. Jo, vad är din spaning där? Nej, men min spaning är så här. Jag får den här frågan väldigt ofta. Och det är ju, generativ AI är ett verktyg. Vi har sett revolutionerande verktyg väldigt många gånger förut. Det är ingen idag som argumenterar för att 40 svettiga gubbar med en spade är bättre än en grävmaskin. Det är ingen heller som argumenterar för att el är dåligt jämfört med att springa runt med häst. Alltså, jag tror att vi kommer att anpassa oss. Mänskligheten har en fantastisk förmåga att på något sätt ändå behövas. Och jag känner att vi måste ju tro att det är så. Annars kan vi ju lika gärna ta vår bitterhet liksom och riktigt bottna den, tänker jag. Det kan jag tänka mig göra efter min session för övrigt, om någon är intresserad. Några fler frågor? En halv dos är det, sista frågan. Hur långt bort tror du att tills AI förstår danska? Genuhi! Vi hade mött dig här i veckan och hade danska kollegor. Och antingen är det de som inte kan prata och artikulera på danska, eller så är det live-översättningen som inte hänger med på danska. Vilken, vad använder ni för översättning? Teams, där live translation grejen. Vet vi vad det är? Använder den samma som kognitiv, Anneli? Vet du det? Jag tror inte det nämligen, för det har varit lite rörigt det där. Nej, men jag väl läste någonstans att danska barn är de sista som begriper sina föräldrar. Och det kan vi... Nej, men det var inte för att vara rolig. Jag läste det. Och jag tänker att så är det väl med Microsofts språktjänster också. Det sista vi lyckas lösa är danska. Är det någon som har frågat på det? Nej, jag vet inte. Jag kan säga, jag har också hört den där studien. Jag frågade, vi har ju ett dansk kontor också. Så jag frågade våra danska kollegor om det. De hade aldrig hört talas om den studien. Den verkar vara väldigt populär i Sverige, men inte i Danmark. Men är du säker på att du förstod deras svar? Ja, det är sant. Det är den där rundgången igen. Ja, det är bra. Jo, jag hade en fråga om den computer som ligger bakom Copilot. För jag antar att man behöver ha någon som räknar och går igenom modeller och försöker liksom lyfta ut relevant information. Så ligger den typ på din dator, så om du har en gammal dator så... Funkar Copilot väldigt långsamt, eller ligger den hos Microsoft? Alltså, det är så här. Alltså, LLM som teknologi är ju vidasprätt. Finns som open source. Du kan koda din egen LLM imorgon och exekvera på din dator om du vill.
Copilots exekverar i Microsofts moln, vad jag har hört. Å andra sidan verkar ju inte helt ologiskt att en hel del av det där skulle flytta ut till Edge, precis som allt annat gör över tid. Så att just nu moln, sen, jag vet inte. Är någon av mina kollegor som har någon bättre vy på det där? Hopp. Vad är svaret på frågan, eller snurrar jag bara nu? Det var svaret. Vi kan prata mer om det sen. Jag försöker själv göra en LLM hemma. Det går sådär. Ha, bra idé. All right. Jag tror nu har vi till och med gått över lite tiden här. Vi fick ju lite extra tid här tidigare. Men vi får väl ta och tacka Jonas.